Stå. Hallå! Hallå eller? Hello. Hello eller? Hello eller? Hello eller? English. Sorry, I'm gonna try to stream in English today. English. We're gonna appeal to both languages. Yeah, yes. So bear with us with our unnative language. Let's go. We're going to open a lot of packs today. Let's go, you open the first pack. I'll reverse right wow. here. That's nice, that's a rare. That's a and? Rare. Please. Oh, yeah! Spell art! Let's go! You can share now, Simon. Yay. Yay. Best chair I've seen. Ordinary rock, nothing special there. Pikachu. Stunt oh, I see, and... I see. Ooh, ooh! Nice! It's a VMAX. Nice! Let's I can't go. Do this because it'll be like... Woo. Reverse holo Poke Kid and... Oh! Oh shit! Holy fuck! Full art! Let's go! More yeah, Pekka full art! Yeah, we got the VMAX. Nice. I'm sorry man, but I teased myself. Oh yeah, hit it. Is it good? It's good. Could be reverse holo. Yeah, it could be reverse trash. Yeah. Oh, oh my shit. God! Oh my God! I got him! You've been kicking my ass for a very long time now. Yeah. You're the one who has pulled all like big fuckers too, like the holo yeah. Charizard, you pulled the... Charizard B-Max. Yeah. I pull rainbows. That's what I do. Yeah, that's what you, that's actually what you do. Yeah, I pull rainbows. I pulled one rainbow, you pulled the rest. Oh, wait. Did you? Oh, oh my god! Another fucking full art! Third part! What the fuck, can you let me pull something good? Jag brukar upp. Nej, tyvärr inga. Men jag är bara 13, så jag kan inte tjäna pengar. Been there, done that. Been there. Det är därför vi gör det här, för att vi har råd nu, ja. Och vi har skaffat jobb och kan faktiskt så här. Du vet, du kommer ut ur affären med arm, en fan full med Pokémon-kort, det är såhär. Oh, let's go! Let's go! Oh shit, ändå igen! What the fuck? Nice! Vad du bara poppar sönder mig just nu. Alltså, jag spelade ju aldrig Gameboy-spelen för jag hade ingen Gameboy. Let's go! Let's go! Va? Fet! Ooh, nice! Villa boom, VMAX! Det är alltid så när jag ska dra sån här hype pop så drar jag med det kortet bara hejdå! Vad gillar ni mest? När läraren är sjuk. Ja, oh, exakt. Håltimme. Oh, let's go! VMAX! Where we have the shot. We have the shot. I have the shot, Bobo. I have the shot. But I drive. But I drive. But it cost 100 kronor. 100 kronor for a shot and yeah, I drive car. Yes, very, very good. Jag har 50 kronor till övers. Ta en halv shot då. Ja, eller hur? Okay. Jag kommer behöva ringa min tjej bara, kan du vänta mig? En halv shot alltså, jag sa det, I can't buy that. Rules are rules. Rules are rules. Men det är så tråkigt, han skickar ändå 50 spänn. Vad fan ska vi göra för 50 spännarna då? Vi kan ju inte liksom ta 50 spänn och pissa på honom. Jag tar en shot då. Jag kan ta en halv. Det där är lite utpressning. Nu skickar han 50 spänn. Han skickar inte 100 spänn utan han skickar 50 spänn. Och så egotrippar ni oss. Det är så här, vi sitter och har en stream. Och vi lägger fram ett gott förslag. I guess 50 spänn är okej. Okay. Vill ni veta varför? This is the shot. Ingen färra citronshot, ingen alkohol. Mm. Det där är fan inte okej alltså. Och så på det så tar oh! jag en... Så man kommer på full art. Du drar en full art på det också. Lomi. Ah, ja, det är den. Ja. Loves all of you. Och så kommer den här. Nailed it. Det finns ju ett command eller kanalpoängs reward där om vi... Håll tyst! Så vi gör att vi måste sjunga allting i 5 minuter. Idolgrejen att göra, ja. Sjunga er, ja. Ah, okej, okay. Nu måste vi nu sjunga. Nu måste vi sjunga, Sir Kit. Och till sist så har vi en... Oh my god! Dragon Boots, VMAX, the Rainbow Rare! That's what we're talking about! Let's go! God, look at this! There is a Charizard chance.
Is there a Charizard? Yeah, there is a Charizard. Charizard hype. Det finns en kvar. En kvar, vill du öppna den eller? Jag tänkte låta dig göra det faktiskt. Låta mig öppna den sista. Det här måste ju vara en Shining Charizard då. Ja, det måste vara det. Okej. Men då skulle nog hålla oss. Jag kan inte ens röra mig liksom, jag sitter bara och skakar i händerna så här. Oh my fucking god, oh my god. Alltså jag kan inte få ner den ens. Alltså, kom igen. Helvete. Helvete Alias, vad i helvete. Vad i hela jävla helvete. Jag bara, det blir en shiny Charizard den här sa jag. Vänta. Alltså shit. Du vet, jag kan inte röra fingrarna. Jag bara höll den, du vet, jag bara, alltså jag måste finna en sleeve och jag bara skakar. Jag bara, jag kan inte ens röra fingrarna. Skål förresten. Nu toppar vi det här. Och trash. Det kan nog vara bra för våran jävla kropp och själ att inte poppa Shadow Charizard. Första vi gör. Ja, det är ju chans för en Charizard det här också. Det är ju det som är liksom rainbow till liksom. In before att ni öppnar den till. Aha, ja, aha, exakt. Precis. Hype, det kommer den till. Ah, shit. Super scoop up reverse holo och oh! Oh! What? Shit! What the fuck? My god! Alltså, vad händer? Vad händer? Den är inte super. Nej, men det är en fucking Charizard. Hallå. Red no reverse holo. Nice. Och oh my god! Yeah! Yes. Here we go. Hur många full arts jag har dragit? Ja? Jag är typ 8. Det är helt galet ju. Det är helt galet. Oh my god. Oh. Amazing rare Rayquaza. Ja. Shiny kamera, nice. Sista paketet då. För idag. För idag, ja. Jag har så mycket mer kommande. Och... Full art! Talonflame! Nice! Jag fick en bra pop på den här jävla skiten då. Du gav den till mig dock, men det kan ju diskuteras. Oh! Fet. Det var en fet bra avslutning. Oj, oj. Vi har börjat. Det är klart, jag tror... Är han stabbad eller? Kalle. Nej, jag har inte stabbad. Jag har inte rört honom. Jag vet inte. Han är rätt som fan. Kolla inte. Jag tror inte långt. Ja, jag tog sista var den. Bra runda som jag. Ja, vad säger ni då chatten? Är det dags för lite trade-up eller? AVP Ateris. Det är det jag vill ha. Är du med då? Det är bra ändå. Det är ändå bra. Ska gå för Ateris igen. Kom igen. Kom igen. Okej. Okay. 1, 2... Ja! Yes! Nice! Okej, okay, jag vill inte kolla. 3, 2, 1. Risk är super på mig. Skål! Vad fick jag?
Nej. Ficktjuvar. Ja, ska vi ta Hyperbeast nu? Ja. Let's go. Let's fucking go Hyperbeast. Okej, okay, så antingen AK-47 Aquamarine Revenge. Den ändå var, alltså den är fet AK, så att jag blir inte ledsen, det är win-win i vilket fall, men ja, fuck it, let's go. Kom igen. Shit. Jag vill inte kolla. Säg ingenting. Jag vill inte kolla. Jag vill inte kolla. Oh, fuck. Alltså fuck. Den är fet AK, så att jag blir inte ledsen, det är win-win i vilket fall, men fuck. Vad tråkigt. Let's go. Okej. Okay. 3, 2, 1, go. Nej, kul. Spruta. Det blev soptorsk för den alltså. Oj, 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 oj. Aj, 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 aj. Jag får någonting bra, eller? Jag får någonting fucking bra, eller? Ooh. Ooh, Factory New. Nice. Ooh, jag fick faktiskt bra fucking drop från Broken Fang. Jävlar vad gött! Åh, fy fan vad gött! Yes! Jävlar! Jävlar! Nice! Nice! Jävlar vad nice! Ah, fuck! Nice! 0,02! Ah! Factory new! Factory new! Farmer fade!